Hallå allihopa! Välkommen till ett nytt typ av video, eller hur Marcus? Ja. Lite ovanligt. Jag vet inte om du ser ut så där, men... Jag vet inte om du ser ut där heller. Nej. Vi tänkte vi skulle testa lite playthrough som det kallas, eller gameplay snarare. Vi tänkte spela Minecraft. Och som ni ser är här vårt hus och vi har redan förberett alla grejer för att det kommer att ta jävligt lång tid att fixa alltihopa för att jag ska se på en video. Framförallt byggnaderna, och du skulle bara se när Marcus bara en gång förstörde sin säng och fick vara tvungen att börja på startpunkten och då försöker vi hittas tillbaka till huset. Men precis under här så har vi precis hittat portalen till Ender Dragon, så vårt mål är att klara Minecraft och klara draken. Eller Marcus? Ja, det ska bli kul. Så att ni borde... Så vi sätter igång här då. Tycker ni om det här så gilla att prenumerera! Hoppa nu! Nu kör vi! Bra du! Nej, jag kopierar rätt. Och som ni kan se, vi har gjort en liten typ av, en typ av träd ingång här till vårt hus. Titta på vårt hus ser ut. Fantastiskt, är det Marcus? Hoppa in där. Hallå. Vi kan visa lite rundtur här bara först. Ja, jag ska bara äta lite. Du kan... Nej. Ät inte. Jag glömde på våra grejer. Ja, som ni kan se så har vi alla våra utrustningar. Vi har kämpat rejält mycket, eller hur Marcus? Hur länge har vi kört Minecraft? Är det typ 2 veckor eller? Typ ja. Och det tog tid för oss att hitta enderportalen och göra huset som sagt. Allt är inte, jag ska inte säga allt är klart, men det är åtminstone tillräckligt klart. Ja. För oss. Så vi går upp hit. Till Marcus lilla tak. Ja. Takkristen. Ja. Det är bra. Säger vi. Nej, perfekt. Nej, men som sagt. Vad fan, flytta på dig! Ja, önskar oss lycka till att klara draken. För vi har redan gått in där och testat att se hur det känns där. Och det är för jävligt, eller hur Marcus? Ja, det är inte kul. Nej, så vi försöker allt vi kan. Men vi ska på våra utrustningar, våra diamantutrustningar och pilbåge. Sen våra ta bara gärna en bara Marcus, en diamant och en yxa och svärd och vad det är. Skölden tar med dig såklart. Ja. Så blir bra. Yxan behöver inte med dig. Jo, om du skulle göra någonting annat. Men spaden behöver inte med dig? Nej. Sådär. Du behöver inte... Nu tror jag att jag har allt. Ja, du är inte på dig skydd. Nej, det är på väg. Och lite mat också. Jag skulle gärna vilja ta halva utav köttet så att det blir bra. Typ. Du tar halva, jag tar halva utav någon kött där bara. Jag tog det här fläskkotlett. Ja. Och som ni kan se här så har vi på svårighetsgraden på svår. Så det här blir inget lätt för oss heller. Nej. Ha på dig sköld. Och lite stenar också skulle vara bra. 64 blir bra. Ja. Och shit, det var så redo, eller hur? Det är de bara, Kommer ner! Och här är vår lilla källare som vi hittade ner. Ja. Sådär. Ja, just det. Vår lilla jordkällare. Ja, den blev förstörd här på grund av Marcus tog en creeper och sånt. Så, åker vi ner då. Juhu! Usch, på ditt ansikte. Änderdraken, så kom vi Marcus nu, kör vi! Aj! Ingen bra start där.
Och ja, vi vet vad vi ska göra så att... Vi kör. Marcus, tar du andra tornet? Eller jag vet, nu vet jag, det kommer inte ihåg vilken torn du gjorde. Just den här tornet gjorde du. Ja, vi går först i huset först. Ja. Vi ser draken. Vi... Draken är inte snäll mot oss. Så att... Ja, vår svärd finns kvar. Jaha, vår grej fanns kvar här sist. Ska lämna in lite grejer här som inte hörde. Tillhörde mig. Så, är du beredd? Jag är beredd. Tar du tornet rakt, eller den till vänster direkt, och jag tar den här bak. Så. Och akta dig för en... Enddrak, eller enderman, de är arga. Au! Så, vi kör! Nu kör vi! Oh shit. Jävlar! Och om ni inte förstår, vi måste förstöra våra... Fan! Vad gör du? Jag dog! Det var en... Kom tillbaka snart då. Ja, ta mina grejer. Jag kan inte ta, jag uppe. Va? Jag är uppe vid tornet så. Och vi störde den. Okej, den tornet jag gjorde är förstörd. Säkert skulle lägga en sten där så jag tror så jag vet att den är förstörd. Vad är du då? Jag tar mina grejer. Ja, perfekt. Fortsätt med den tornet du håller på med. Ja. No. Så vidare du inte gjorde klar med den. Nej. Jag ska bara ta på mina grejer. Usch! Jag menar inte så! Det här tornet var jävla högt. Au! Det gick den sönder. Går bra, jag är uppe vid första tornet. Hittills har Enderman inte gjort så mycket. Jag fall mot mig. Eller draken. Jag dog. Varför dör du så mycket? Vi försöker. Svårt. Au! Jävla drake! Nu dog jag också. Ner! Yay! Är du fortfarande inte klar med den första? Då är första färdigt sprängd. Ja, jag bara typ jag bara typ en märkning så du vet att du har gjort klart den. Ligger en massa grejer här. Är det dina? Nu har jag tagit alla, tror. Fan, är mina grejer då? Där ska det vara någonstans. Ja, jag är Enderman. Tillbaka till huset. Yeah. Hör sköld tillbaka på dig. Vad fan är mina utrustningar? Ah, ser inte de är kvar där uppe. Jag tror jag har... Varför använder inte jag? Jag har allt utom mina byxor. Jag kom på nu, jag kom på precis bara, varför använder inte vi pilbågen? Jag vet. Au! De sköt under huset. Fan också. Fixa huset på olyckan. Jag har ingen sten. Jag måste tillbaka det finns till... Det finns stenkista ju. Ja, det är de skjuter så mycket nu. Jaha. Ja, men jag kommer.
Tog du alla mina grejer? Nej. Var tog de vägen? Jo, jag råkar ta dem. Vad fan? Ja. Du får ta... Jag försöker med tornet igen. Kom igen. Okej, den förstör mig då. Så jag ska försöka bygga det här huset igen. Fan, vilken väg där. Lalalala. Bad. Vad är det? Nej, jävlar. Oh, jävlar! Hur går det med husbygget? Jag har en tak i fan. Ja. Eller ja. Kanske inte färdigt tak, men bättre än ingenting. Och en enderman som ville bara gå in i vårt hus. Ah, jävlar! Här kommer det huset. Ja, om du kan hjälpa mig att döda mig en enemy som ligger här i huset bara. Jag har ingen svärd. Jag kommer inte... Eller jag dödar en sån spänga. Kan du ge en lite av mina grejer? Vilka har du klarat? Eller bara första? Au! Ja, jag har bara tagit en, så att sen... Ja, jag har tagit två. Ja. Där det finns stenar på precis det tornet är det som är gjort klart. Så att, om du ser en sten bara, eller flera. Ja, jag har inte satt i sten på min. Okej. Okay. Jag är gärna dessutom jag går till ett torn du redan gjort. Men det ser... Hur många är det kvar? Är det två eller tre? Jag vet inte. Men den till vänster... Nej, den till vänster har du inte gjort, eller? Jag vet inte. Jag måste hylla upp mig. Ja, för det var den jag ville du skulle ta, så ville du inte gick fram bara. Om jag inte råkar ta fel, det vet jag inte. Ja, jag kan titta. För jag ser ingen, för det är en liten heter det? Bur. Okej, okay, jag förstår det. Se. Jag förmodar att den fram var det den du tog. Au, fan. Kom åt.
Ja, ah, kul. Finns Enderman precis när man teleporterar sig. Ja. Jag förklar. Har vi kört huset igen? Ja. Nej, husen är... Är inte hel, men den är... Det var en kvar, eller? Som jag ser. Jag vet inte om det är en kvar. Nej. Är den i... Ja, jag försöker att ta den. Ja, så. Du har mina grejer så jag kan inte göra så mycket. Grejerna. Vilken tog du? Eller vilken? Jag tar den, jag tog den på kanten. Ja, vilken kant? Till vänster eller höger på kanten från huset. Beror på vilken riktning det hade. Det var bara en som var kvar som jag såg. Okej, det var inte den där. Eller man märker de här portalerna om. Okej, där är dina grejer. Det finns flera. För man märker på draken, ja, den tar lite kraft ifrån portalerna. Tog du alla grejer? Jag tror i alla fall. Jag ska gå tillbaka till huset och lämna lite grejer. Ja. Ja, vi kommer inte att behålla huset så jättelänge så att vi måste skynda oss lite grann när vi tar grejerna. Ja. Är du vid huset nu? Ja. Se här. Just det, mat man säger. Ja, mat har vi här. Okej, okay, jag satsar på att gå igenom tornen. Ja. Fan. Jag måste hila upp mig själv. Varför så lite? Ja. Au, jag drar! Sicken! Det där var inte beredd. Nej, draken kommer inte stå där och vänta på oss. Nej. Dog du också, eller? Nej. Jag var på sidan om där du dog. Ja, då blir jag tillbaka grejen igen. Okej, jag satsar på att ta en torn. Ja. Det är fasiken. Okej, där finns det en som draken använder.
Okej, okay, ena förstörd. Mm. Nu ser jag, så kollar om vi har många. Au! Jädra! Precis när jag ska kolla hur många vi har så dog jag. Fan! Men vad fan! Jag är inte med ens. Lämna mig fred. Jag försöker gå upp och ta den. Ta vilken? Den... Vet du det? Jädra. Fasiken, nu... fan. Jag tror jag tog den här. Ja, jag vet inte vilken du tog, men... Det var en som jag såg att... Men grejerna blev kvar där uppe. Så... Jaha, där. För det var den jag håller på med, ta. Mm. Men du tog den, eller nej? Jo. Ja, det såg ut som att... Det stod att det sprängdes. Och sen nu skulle jag bara backa ner och då blev skjuten av draken. Och då stod det sprängdes. Det blev inte att draken sprängdes. Fuck! Jävla drake. Ja. Lämnar vi fred. Troligen är den borta. Nu märker vi när draken använder någon. Var är du någonstans? I huset. Okej. Den där är kvar. Så jag ska... Vilken då? Ja, den i mitten tror jag. Eller mitten skulle jag inte kalla. Den typ bredvid den du höll, den du förstörde. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Det är så hög torn. Okej, okay, jag lyckas förstöra det, men jag dog. Ska jag upp och försöka eller? Om du lämnar grejerna som, är till, som inte tillhör dig. Mm, ja, jag tar bort om jag blir sprängd pilbågen. Ja. Du har bara... Så går jag och försöker. Men fan, se igen. Fan! Jävlar! Det flyger en massa zombies här precis framför vår ingång. Jag vet. De borde inte vara där. Jag inte borde ta hand om först, men jag skitsamma. Ja, vi har dog du då? Precis inte var en... Ett torn som jag var på väg upp och då blev jag sprängd. Jaha. Jag vet inte vilken det var heller. Ah, fan! Om du hittar grejen så bara ta dem. Ja. Jag ska ta bort de där zombiesen eller inte. Jag tänkte jag skulle göra det. Mm.
så. Tog du grejerna eller? Jag ser inte dina grejer bara. Eller jag kommer inte, jag vet inte, jag vet bara inte. Au, jädra! Bara för jag flög en stor bit. Jaha, ja, då kommer jag inte kunna ta grejerna. Nej. Ta bara nya vapen så länge. Ja, jag tog ett järnsvärd nu. På väg till huset nu. Är du i huset nu eller? Ja. Tar du med lite sten eller? Ja, jag har. Hur många sten vill du ha? Nej, bara så att det finns i sistan här. Jag fixar det. Är du huset eller? Eller ja. Stenhuset. Ja. Du då? Är på väg dit nu. Okej, nu kommer jag inte ihåg vilken jädra som... Fan. Okej, där ligger en. Som vi håller på med. Au, jädra drake. Jag tar ett försök till... Ja, jag håller på med en just nu. Ja, vi är på samma då. Det är väl bara den som är kvar, såg. Är du säker? Kolla gärna på draken om den tar mer än bara den här. Au! Ja, jag dog där, men ta mina grejer om du ser dem. Vart dog? Ja, du var ju framför mig. Vad tänkte jag kolla på? Ta en guldsvärd den här gången. Jag dog. Han du tar mina grejerna eller? Nej, jag hittar dem inte. Jag hittar bara lite kött som du hade eller vad du hade. Okej, ja. Men de flyger iväg. Kan du ta lite mer mat också till kistan? Till palvor. Ja. Vad då vi... Jaha, nu är jag... Ja. Det där får ta nästa gång jag är där. Ja, det var fort. Jag ser bara inte mer draken behöver. Men nu landar vi... Alla på stället där inne. Ja, jag har... Okej, alla portar är trasiga. Så han... Så han kommer vara i mitten här, så bara döda honom. Jag får tända svärd. Jag har svärd och slå. Ja, slå. Jag håller på att slå honom just nu som du ser. Så fort jag kan. Jädra skit, han förstör mina grejer så fort. Verktygen går sönder lätt. Ja, alla portar förklaras så det bara går här i mitten på den här stenen. Sen om du tar vapen, kolla genom kistan. För de här vapen går lätt sönder. Mot straken. Au! Jag hade järnsvärd. Ja, då behöver vi inte mer sten. Här skulle vara bra med pilbågen. Ja, tar den du eller? Ja. Du som är mer flexsäker. Ska du säga. Jag var den där enda med den vägen bara. Ja. Ses. Jag har ingen svärd. Kan du ta hand om de som är på vid dörren precis? Au! Det är att jag måste hila upp mig.
jävla för sig, jag har en stenax. Stenyx har jag fan. Ja, mitt tips är att du inte går ut. Se här. Aj, jädra helvete. Jag skulle sikta, men sen kommer en jävla som, eller som du säger, Enderman som har död mig. Mm. Ja, grejerna ligger precis vid huset sånt. Ja, ja. Yes. Så. Mer svärd och mer vapen, för den var på död då. Ja, jag vet. Au. Fan är draken någonstans? Jag vet inte. Där uppe, okej. Okay. Tog du grejerna? Ja. Ja. Vill du ha pilbågen? Ja. Okej, se vad jag gör då. Aj, jädra helvete! Med Enderman. Men vad fan, sicken? Dopa. Ja, du dog. Ja. Ja, du dog också. Nej. Ja. Kom igen, Marcus. Är du inne i huset? Eller ja. Nu. Jag lägger lite stensvärd här. Pilbågen. Sälja. Den som vill ha. Den som vill ha? Ja, du vet vem som ska ha. Se, där behöver jag inte. Där behöver jag inte. Maten ligger där. Med pilbågen. Sen ett vad är det för svärd ska ha? Fan. Okej, okay, jag träffade draken. Vad fasiken? Vart är du? Jag dog. Jaha, ja det såg. Är du på väg tillbaka eller? Ja. Okay, jag får skada draken just nu. Hjälper du mig eller vad är du? Nej, jag är vid bara, jag är vid bakfötter. Okej, okay, jag håller på att döda den. Eller inte du. Den håller på att dö. Jag har ingen Enderman som stör mig för. Nej, jag vet inte. Jag tittar upp. Ja, den är inte uppåt. Den är på den här lilla stentornet. Okej, okay, nu flyger den iväg. Pilbåge.
Stå still, jävlar av draken. Träff. Kom igen! Kom igen! Yes, träff. Han är tillbaka till mitten. Kommer. Au! Jag dödar den. Med svärd eller något så. Nej, jag dog. Hur dog du? De hade sönder taket och sen... Jaha, jag tror du var här mitten som jag pratade med. Jo, jag slog och sen han rymde. Ja, okej. Okay. Jag ska försöka fixa det här taket. Okej, okay, jag får köra huset igen. Ja. Nej, skitsamma. Strunta huset och bara ta grejerna och försöka ta på honom. Ja, jag håller på att ta grejerna nu. Ja. Okej, vad är du? Är vi i mitten nu? Ja, han är i mitten. Döda Marcus, där! Kom igen, Marcus! Yes! Ja, och så dog jag bara för det. Dog också. Tillbaka. Det var lite tillfälle. Varför kunde inte ändå med sluta döda oss när vi dödade draken? Jag vet inte. Okej, okay, åtminstone jag stannar där i tidmässigt. Jädra! Jädra Enderman! Fuck you! Är du där, eller? Ja, jag är vi... Jag håller på att ta grejer. Så. Så är vi klara! Juhu! Vart är du? Hoppa ner i poolen. Eller poolen. Hoppa i portalen. Ja, jag ska bara ta... Yay! Det klarar vi! Tack vare Marcus och mig som klarade det. Juhu! Åh! Det kändes skönt. Ja. Ja, du ser också credit alltså. Ja, Minecraft Java Edition. Mm, perfekt. Nej men, alltså vi hoppas på att ni tyckte om våran playthrough Minecraft. Och nu vill gärna se oss spela lite mer spel än Minecraft så är det bara hojta till. Så att det är perfekt. Ja. Det är bara att gilla så ser vi att ni tycker om det. Precis, det är bara att gilla och bara säga till oss och sen är det bara att titta på dem hur mycket du vill. Jag hoppas ni tycker om våra playthrough och ja, inget mer du vill säga, Marcus? Nej, det var kul.
Vad kul att upplysa. Och det är första gången jag klarar Minecraft. Och Marcus också faktiskt. Ja. Så att, yes! Yeah! Nej, men vi ses då. Så att, ja, ja. Till nästa video. Ja, det gör vi. Hej! Du och jag ska facka loss. Vi ska bada nakna på Sveriges torg.